我们都谁哦？要学 CoSP 啊？要学 34E 难道咯？har ni tagit in? Nej. Där, perfekt. Ja, men jag spränger till dig, Jesper! Okej, okay. Ja, då är det du som håller frontlinjen så håller jag dina flanker där tydligen. Ja, lätt. Jag har markerat en byggnad som ser bra ut för att defenda om de kommer från väst. Uppfattat! Ja, det är vi som ska försvara. Ja. Alltså, fallskärmsgevär alltså. Usch. Usch, är så cool. Inte lika bra som MP40. Nej, jag vet. Den är mycket bättre den här. Nej! MP40 är mycket bättre. Nu lägger du ner med det där jävla hålligången. Rent objektivt så är den inte Jag höll på att bättre. skjuta den där tysken. Men mer produceras utav MP40. Ja. Fast ja, alltså det beror ju på vad du ska ha bössan till. Såklart. Mer rekyl på Fallskärmsgeväret borde jag på MP40. Jag hade inte velat haft den i CQB. Då vill jag inte ha någon rekyl, då vill jag bara ösa på liksom. Ja. Like what what did with the place, man. Ja, jag Monkey, sitter fast. Don't do it. Monkey. Dude, jag kan No. inte röra mig. Vad är det som händer? Hallå? Jesus. 4, 3, 2, 1, 3, nu. 2 seconds. Run. Vad var det? Det var här inne. Är du nere där? Den till höger? Jag tog dig i den, ja. Stick with your squad. Okej, jag har en liten del utav skogen här liksom. Jag kan också bipoda, kolla. Ja, jag med. Are you proud of me, dad? Yeah, nu har vi så fram. Tre bipoddar maskingevär. Jävlar. I say poor those fuckers som visar det här. If it looks at you funny, blast. Let me introduce you to Krupp-stahl. Ja, vi har nu skott sydöst. Do I make myself clear? Can There seems to be a firefight to the southwest. I don't speak American, no. Yeah. I already speak espresso. Word. And DJ Carly. Has anyone sighted the enemy yet? Enemy tank. Enemy tank main route, sir. Yeah, I see. Coming in hot. Stewart main road. Fuck. Men vem kastar rök nu? I don't know, någon bakom oss. Who threw that smoke? Vad gör du nu? I can't see. Smoke. Där tror jag ser någon. Vill ha understöd. Den är lugnt, men jag tror nog att du borde ta mitt fönster egentligen. Jag tror den är ja, bättre, okay. För då kan du sitta lite på main road också. All right. Alltså, den som kastar den här röken är ju dum i huvudet. Japp. Yep. Ja. Ser ingenting om de kommer på vägen.
marker 76 enemy armor. Marker 76 is enemy armor. To the northeast. Ba da ba da ba ba. Ba ba da ba da ba da ba ba. Oh jävlar, en jättesmäll. Det är 200 grader. Fan just att sätta rörelsen i skogen, 240 grader. Osäker. Ja. Jag har inga binocular först va? Ja, we're getting overrun from the north. We are getting overrun from the north. AT radioman and one rifleman, please follow back to the north. Jag har ett fordon på 250, 240 någonting. Ja. Enemy tank is coming straight towards you, AT. Definitivt som att det är någon typ lastbil här framför oss, till höger. Ja. Jag ska se om jag kan kika. This shit is going fast. Jag är lite orolig att de är jävligt bakom oss. Jag är lite orolig att de kommer käpa bakom oss. Jag tänker nog ta mig ner då. Ja. Gå mot objektet. Yeah, let's do it. Everybody fall back to the objective. Jag går lite väst om er och ser om jag stöter på något. Jag hänger med Grim, så han är understöd. Ja. Oh, vad kom! Åh, oh, nej! Ja. Han är död, han är död. Han är okay. It's fine. Du bara springer i Grims, det är folk här. Ja, men det är, jag kan inte göra så mycket. Jag måste ha ett bra hus. Ta det lite lugnt bara. Ja, men det ska ju skynda med. Ja, precis. Jag kan inte skydda när du bara kubbar på main road så grejer. Kom igen, det är roligt. Där uppe ska vi. Det där blir skitbra. Ja, den här stor, den seriös. Ja, yeah, den är stor, den hade seriös sönder en Panzer 4 här borta. Jävla clowner vi har i teammates. Fuck, det var sån där... pissfönster som man inte ser någonting i. Jag har M1 Grants här på 130 sydöst. Ja, de anfaller här i... Här. Ja, de är precis höger om er. Andra sidan häcken om dig, Jesper. Vänster. Ja, jo, jag vet. Jag hör dem. Okay. Jag ska pressa dem. Jag kastar över lite granat, ja. My God.
fick jag med granat. Stabilt. Oh, jävlar, de kastar spräng här. Oh. Oj, gick det bra? Ja, I'm fine. Okej. Okay. Gunder vi bara. Jag ska nog, jag lär nog ta mig fram i en lina. Nu håller jag road. Ja. Storten. Ja, han är ute på fältet framför och sen till vänster. Ja. I need you on me. Men va? Vad fan blev du skjuten ifrån? Han kom genom busken. Var då någonstans? Min direkt vänster. Jaha, ni dödade varandra. Ja, vi drar det. Ting, ting! Så bra att du har teammates då. Amen! Ja, då blir stor det. Fy fan, men jag var AT just nu. Den skulle vara så jävla död. Det hade den. Men det sprängs nu. Lantar vi har till teamet och så. Vart har vi all AT? Mm. Seriöst, är de att hoppa i main base eller något? It's ridiculous. Fan, där har vi för fan en pansarsräck. Enemy tank is spotted coming down the main road. Sherman. Nu är de här borta alltså. Ja, här vet jag också. Ja, här kommer de. Nice, bra jobbat. En till, en till. Ja, yeah. Fan, jag gick ner. En sekund. Jag tar skott. Squad 3 have taken contact from the northeast. Vem är Magga? Måste bandagera mig själv. Ja. Nej, jag vill inte dö. Missa alla stopp, är han det? Fan. Stridsvagn är det där? Nej, det var en VAR som gjorde så. Massigt satt här. Springa mot mitt person när jag närskydd. Han började på C och slutar på old hands. Oh shit. Jag lägger sträng. Jag dödade en jävel med valten. Bitch. Ser du oss? Jag la spräng på andra sidan häcken. Ja, jag tar den. Åh, jag skulle precis bipodda upp! Fan! Ja, oh, tar upp dig! Okej, okay, thank you. Hjälp! Jag tar mig tillbaka i busken. Åh, oh, fuck! Ah,
Han är på Grimsons korps i busken. Ja, vi har en. Vi har en Stuart bakom oss. Ja, han detonerade mig. Please överlev. Me too. Ah, fuck. Vi tar och spånar på fobben. Oh, jag är redan spånar. Jaha. Ja, du spånar på fobben. Snyggt. Jag spånar på en sån här badkör, vet du. Careful. Jaha, så dog jag direkt. Alltså, vad fan! I need to wait for your close defense. Ja, men de hittade mig ju! Och om du skulle ha gjort det när du hade ditt närförsvar, då skulle de vara döda och du skulle ha överlevt. Nej! Vadå nej? Men... vart vill vi någonstans då? Enemies on crossroads. They destroyed our MSP. De är nordväst om Crossroad. Okej, okay. Ta oss där då. Hallå? Ja, jag tänkte försöka fördröja dem lite här. Där vi har haft tidigare kontakter. För jag hörde precis en grease gun och jag har varit suppressad. Flott bussa. Döda en. Ja, yeah, that was grease gun. Tror det kan vara mer än en. Ja. Yeah. Håller vägen, ja. Echo! Åh, oh, jävlar. Jag är allergisk mot grease gun still. Oj. Ja, jag tror jag. Oh fuck. Grimson kom inte närmare. Nej, jag håller här. Det där var väldigt nära att jag skulle dö. Precis när jag låg fram till honom, bara... Jaha, det var stridsfighter där, jag bara öste. Jag korsar nu. Jag tror det bara är stridsfighter kvar på den här tanken. Skita på det nu. Yeah. De håller på att ta fobben bakom oss. Ja, yeah, jag såg det. Grimson, höger. Då går vi där Seros gick, det gick tydligen. Ja, men det är lite små. Lite wonky. En död. Vadå? Jag hör dem på andra sidan häcken här med mig. Ja, jag lobbar över en spräng. Ja. Kärringkast. Ta med en jävla jag lobbar över en till. Hur många kastar du, Grims? Två. Där borde en nära, en lagt ut. Han håller på att hacka på radion. Jag kanske suppressar han, jag vet inte. Nej, han är här inne. Sätt. Jag tar mig runt. Fick två, laddar. Jag kommer in, jag kommer in. Jag kommer. Bygg upp den här igen. Ja. Övervåningen klar. Jävlar, de tog Café de Normandie. Så.
Quad 2 is building up the FOB. Ja, jag har ingen. Jag har en spade. Exakt. Nej, men du har en KSP. Nej, move! Nej! Move! Jesus! Jag tror jag just har byggt in mig själv. Nej. Jag kan inte hålla på det här sättet. Nej, jag kunde lägga mig ner fortfarande. Oj då. Hitta Stuart och se honom. Alltså jag förstår inte hur Stuart den inte blir punished över hans speltid. Stuart is the southeast of Crossroads. It's marked. Våra AT-skyttar är helt jävla järndöda. Ja. Det är exakt så där han behöver göra för att bli dödad instantly. Men ingenting. Det borde ju betyda att vi spelar stridsvagn nästa. Ja. Ja, och där har vi en EC8 också. Men fan. Aj. Känns ju faktiskt lite patetiskt. Japp. Har vi en stridsvagn? Vi ska ha två stridsvagnar. Ja. Men ingen utav dem är här. Ja, yeah, I'm working on it. Thanks. And I'm dead. Gud, det är så svårt att vara fucking MG-skytt. Hatare. Svår jag. Ja, man måste ha folk nära sig och vara koordinerad. Man får det så blir det så bra. Aj. Det var jättedumt. Enemies is south on the main road. Det var precis här vid mig också. Jaha ja, det var den ja. Inte jag spana på någonting för. Jaha, där var det en stridsvagn också. Stabilt. Fy fan vad stabilt. Och fy fan. Var klara med åh, fy fan! Kasta rök och springa över fucking muren, I'm dead! Men jaha, vi har inte tillräckligt med folk i skål. Fan vad värdelöst. Åh, vi har den tråkiga sturmgivare. Ah, you're dead! Yeah.
Yeah, this ain't sustainable. Try and move to Carrington Town Hall and set up defensive positions. I'm gonna jump. Ah. Pushing hard also from the southeast. Guys, they're coming with the tank. It's with the tank. I can do a fucking shit. Ja, nu kommer våran tank. Det bästa vore om vi kunde få upp dig på taket här någonstans. Jävla. Fan vad jag hatar den där stewarden! Det är ingen som gör någonting åt den här. Åh, oh, sten död. Åh jävlar, nu skjuter de på mig. Ja. Stewart is just southeast of Carrington Town Hall. Har vi någon AT i våran? Ja. Vi har en Leichte Panzerabwehr. Ja, nu har vi alltså. Pioneer. Yeah, I'm trying, but no one listens. Jag kör Pioneer. Då kan jag försöka spränga någon av de vagnarna. Har vi Stewarten? Där, det är ju fickan, nice. Our squad's objective is to defend Carrington Town Hall. Get into the building to the southeast. 10-4, we're doing it now. Let's go. The rotation of turret is slow. Doing it. Up, pick on him. In radio mode, quite my ansikt. Ja, hur fan fick han mig och jag fick inte han? Jo, han dog också. Kan du rösa? Oh! Nej. Nej.
my riflemen need to support the logistics squad with close support. Jaha, nu är den där också compromised. Off. Hit. Fuck. Does anyone have morphine? Ringade den här positionen också. Yeah. Yeah, need to find a good spot for it too. Thanks, bud. Precis, jag satte upp en grease gun bakom mig. Nice, kul. Kan jag inte sätta upp dem mer. Oh my god, vad jag hatar det spelet. Det är infantry framför dig nere vänster, Grimson. Ja, de är ju till för dem, tycker jag. Vart fan är min skåd någonstans? Den byggnad var du i, vad är den här byggnaden? Jag tror jag är i den samma byggnad som dig nu. Den närmaste vägen? Ja, ja, jag han vet det. Jag är uppe nu. Okej. Det låter inte som en friendly one, eller? Det borde komma en warning. Det springer ifrån den byggnaden, Grims. Ja. Jag försöker ta mig till Grimson. Jag håller din bakre position. Det låter som att de har väldigt mycket strid.
Oh my god. Fy. Nej, jag tar fucking FG istället. MP40. Jag skjuter dem 3 gånger och de dör i alla fall inte. Not enough pain. Det skjuts överallt förutom där jag håller. Hela jävla tiden. Jag lämnar min position från det. Oh, så är det så. Han är i samma hus som oss, Grimson. Bakom oss. Jag jagar honom. Ja, ta på vart fan han tog vägen. Ja, han är här uppe. Oj. Ser oss nästa trappuppgång. Yes. Är en snubbe på översta våningen. All right. I'll go get him. One M1 one grand on the top floor. Watch your corners. He dead. Nice. Vad tog kroppen med? Så. Tack mate. Jag ska korsa och ta mig in i byggnaden sydöst. Yeah, det ser intressant ut. I wanna see what's in here. Well. Man borde kunna komma upp på övervåningen med oss, eller? Yeah. Eller? Kanske inte. Vantek, inte norr. Nej, det där huset går inte och har ingen övervåning, vad jag vet. Direkt alltså. Yeah. You're a fucking MG. Yeah. Ah, we got a house squad where I am. Squad laid north of you. Gotcha. Norr om oss. Direkt igen. Close. Ja, det var det nästa hus. Down the point. Yeah, get him. That is hot. Good. Ja, de är inne på courtyarden norr. Folk är ute sydöst också. Ja, i alla buskarna där. Sydöst. Fick en. Där ute. Väldigt hopp.
fortsätta ut vänster från sydöster. Jävlar vad han dog. Nice. Då drar vi igen. Nära mig, de sköt mot dig. De är inne i den här byggnaden som man inte kan gå upp i. Ja. Ja. Det är en grease gun där inne. Ja. He dead. Då väntar jag på en rest istället för stånd. Jag tror inte jag har en morfin faktiskt. Jag ska titta. Jag tror jag använde, ja jag använde min morfin på vappet tidigare. Ska se om jag kan. Jag ska komma ihåg vappen. Ah, där dog jag. Fan. Balder. Save that man, he's a hero. Thank you. What? Really? Oh, och så fick han nade som bara stod längre bak också. Okej. Okay. Point opposite us. Look alive. To the building to the southeast. He's inside the lower floors. Go, go, go. We can build. Guys, does anyone see this thing? They've left. They fled out the back. Scared. What? Behind the building to the south east. Fortsätt längs byggnaden, Grimson. Nej, det är fienden. Mm, det är just det jag menar. Ner bort. Jag är uppe. Jag kommer under fällen. Suppress the windows! Building! Magasin. Jag måste pressa byggnaden. Hey radio man, he's probably one of the houses here. De vill inte titta fram igen för att jag börjar skjuta. Jag fick inte om den här banan. Nej, den är svår. Åh, nej. Försvann vapen, vad är det? Oh my god! Ja, nu. Ingen aning. Sluta prata.
Jag tror jag sköt en fiende rätt i skallen precis. Mycket bra. Jag hörde ett klonk. Kommer till dig. Oh, I like this sound. Oh. You are wounded. Jo tack, jag kände det. Det är så flask. Oh, de är inne på portalen bakom dig, Grims. Okej. Jag fick lite skarp skytt istället. Jag vill också vara tjafjutse. Jag vill ha en bössa som fungerar. Jag är så jävla trött på MG-skytte. Ja, vad vill du ha? Vet inte, finns bara... Jag vill vara pioneer egentligen, för jag vill ha en MP40 så jag kan briljera, men... Ja, men Vappe, piss. Om du kickar han som spelar Schwerer Panzerabwehr, då kan jag ta den, då kan Grims ta... Vi har ingen Schwerer, vi har en Leichte. Kicka han då, så jag kan ta Schwerer. Ja, nu. Ja. Vänta. Kick. Ja, men... Jag är ju levande nu. Nu tog jag pionjär. Ja, ja, då blir jag kvar som sheriff shits. Faktiskt. Enemies north of the point. Ajajaj, jag har en MG där också. Nope. Ja, det är bra pioneer. Flanka då. Men så kommer det en till jävla rövslicks Peter fitt jävel. Fan. Sugen jävla banan för helvete. Jävla rumpnisse. Squad lead, can you mark enemy spawn at E5A? Fan. E5-8. Enemy spawn at E5-8-5, can you mark it? I have contact with the marking it. Marking it. There's enemy fob at marker 79. Vad gör den här jävla pionären? Det är, jag håller på att döda folk. Ja, men jag täcker dig. Oops. Jag slaktade amerikaner här borta. Ja, okej. Till min höger. Byggnaden bredvid som du sprang in i Grims. Där var det tydligen en bar. Gotcha. Jag dör den till. Så, nu springer jag bak och kollar om jag kan ta hand om dem. Till höger om en när jag sprang in. Yes. Där. Jag pressade någonting eller vad? Ja, yeah, jag är på väg mot han. Nej, jag är inte. Ja. Jag försöker ta mig in i någon byggnad och hålla Overwatch. Fick du panser, Abber? Nej, jag spelar sharpshooter istället. Okej. Okay. Det känns inte som panser är nå poäng just nu. Nej, det var länge sedan vi såg den här Stuarten. Jag tror den har gått sönder. Ja visst jävlar. De har bara ett visst antal, ja. Jag glömde bort. De är inne i byggnaden, där det inte finns en övervåning på. Ja, jag är bakom dem. Han är död. Nice, hold on. Där var den M1 garant. Nu slår det ner rök, tror jag. Rally hot. Rally's hot.
hålla det och ljudet kan jag tänka. Nice job, nice job. Upstairs. Enemies spawning there. He's laying down upstairs. It's yep. Out of our position. Where upstairs? First floor. Ah, jag förblödde. Vilket jävla pissljudet i spel. Is it accurate? Hurt me. Ah. I don't see the mark. Should be before it's out. South of our spawn. On the right. I think the building is clear now. Hurt me. Come in. Hjälp mig. Hjälp mig. Godrad. American. Godrad, please hurt. Yes. I got the hurt this dude. Yes. This I can't cure. Thank you. Come. While I'll touch your body. Oh. Parker 63. Not bad. Is that accurate? There you go, buddy. Thank you. Mitten av courtyarden. Jag kommer här, Pep. Jag kommer här, kommer här. Det var en rally här borta, så. Yeah, you're on your own. Det är jag skjuten ifrån. Nu dödade han våran MG-skytt också. Vad fan? Det är en BAR där vi hade rallypointen. Kom här. Så, kan jag fuck it, bitch. Sluta sova på jobbet. Får en sån McGuggle site-bildning. Har du gitar en granat så långt fort jag bara kan. Jag rundar huset, ja. Ah, fick han inte. Han sprang runt. Han borde komma ut mot dig, Seros. Har vi inte. Ja, jag är inte i stridsdugligt skick just nu. Ja, taget. Nu har jag stridsvagn. Där, got him. Snyggt. Jag är wounded om du har tid. Ingen morfin. Jättefitta. Ja, det är du då. Danny, do you have morphine? Jag försöker ta mig över det. Hej. Ja, jag tittar på hans kropp just nu. Där springer mot det där. Seros, back up. Där dog han. I'm a menace. Snyggt. For society? Nej, där dog. Fan också. En på översidan. Inne i byggnaden som jag är. Han håller staircaseen där. Ja. Åh nej. Ja, what the fuck. De är på runt hörnet här också. Vi kan inte spana. Ja, ah, kommer bar bakom mig. Jag är död. Balder. Ward 3 has lost Carrington Town Hall. Jag som dödar så mycket fiender där. Och vi kör en rally point i eller vid samlas vid Carrington in church. Man, pissluder, alla ben. I want my squad to rally at Carrington Church. Fel flasche.
work. Sasha? Stridsvagn på vägen! I'm dead. Damn. On my way. Yeah, stridsvagnen brinner just nu. It's dead. Det är en jävla massa crew members utanför. Hjälp mig! Jag ser dig inte! Var är du någonstans? Här uppe... Där är du! Hjälp mig! Hjälp mig! Hell yeah! Sasha! Sasha! Fucking help me! Oh my god! Sasha! Please. Help me. There you are. Thank you. Fuck. Mass confusion. Thank you, man. Yeah, lot of them. No, I won't. Yeah. Now my squad needs to counterattack to the southwest. Where's towards Carentan. Yep. And today in game. Probably at Carentan Town Hall. I'm just going behind you. Yes, just send it, bro. Ja, men tjena där mannen! Trycker du vatten där du? I don't know what's going on this map set. It's a very hard map, so... Man, I'm playing the second hour in this game set. We got the target somewhere. I can hear their guns firing. Do you remember that feeling when you was on this game first time? Yep, I do. It was horrible. So you know how I feel now. Yep, I can relate. It was going on. Hey, that's a good slow rally. I can go. What? Just hold positions! Gäller du alltid? Au! Gäller du alltid? Au! Jag skulle säga det, jag gillar hur du alltid höjer rösten när du ska prata på radion in-game. You were lucky there, buddy. Ja, verkligen. Jag får inte det nu. Lucky again? Jesus, man! You are one tough motherfucker, dude. No way, that's all, man. Jesus. Got one. What are you doing with those stinkers? Not bad. Thanks. Ah. Wait up. Yo. We are trying to counterattack Carentan Town Hall. Anyone got morphine? Ja, oh, men jag är absolut inte läge till att hjälpa dig tyvärr. Nej då. Jag har flera på mig. Hey! What? Petrus! Och Jonas Gardell. Det är min förutsättning.
Ugh. Negative. Enemy vehicle. Enemy vehicle on soundpost. Ja, skjuten bakifrån. Jag är ensam kvar här. Ensam kvar. Folk dör till höger och vänster här. Squad 3 is being attacked hard by armor. Harbor is marked inside Carrington Town Hall. Jesus. He's fucking stupid. I'm in the courtyard of the Town Hall. Enemy tank. German, I don't know. Yeah, it's what you get, bitch. Stewart. Alltså, jag tittar på den där en German. Jaha. Nej, damn. Sweet, good job. What the hell? We got morphine? There's still more in here. Can you help me up, maybe? Dude, I'm dead too. Ah! I didn't know there was nuggets. I didn't know there was a gunner on the front. Sucks. Det är fan om jag hade en Gibalte-laddning just nu. Den här jävla Sherman skulle vara så död. Den kommer jag aldrig haft en Pioneer. Här är jag! Det här så dog han innan. Så, jag är tillbaks. Vart kör jag? Till mig. Sänden ett. Nu ska vi se vart det är. Det där är lilla. Där är... Wait. Vad fan är du då, din jävla... Okej. Okay. Kan du... Ah, jag dog. Så jag ska ha inte till dig nu alltså. Det är farligt till dig. Ja, där. Men jag var typ 15 meter från sidan av den här Sherman som är in i courtyard. Okej. Så med lite tur så kan man komma in och döra en engine på honom. Vi behöver ju fixa... Ja. Vi behöver smoka, så att säga. Rök ur han. Ja, oh, så där ja. Folk vi i rallyn. Rally is under attack. Ja. Fan, vad vi är. 9 minuter till så har vi vunnit. Ja. Åh oh, nej, rallyn är... Och nu förlorar vi backyards också. Aj, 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 aj. Precis, så ser de inte rallypointen. Man kan det spana, spana på den. Åh, jag är lite svettig grabbar. Har inte du en ny AC-liknande grej? Jag, ja.
Jo, men jag har fortfarande sett det. Du har sett det eller? Jo, jag har fortfarande sett det. Nej, det är fysiskt omöjligt. Jag bor längst. Du ljuger. Sherman is disabled. Jävlar fan i helvete, det var han ju, det jävla råttan! Var han inne? Åh, höger sida. Kastade spräng på hon. Åh! Kasta in igen. Han kom ut. Got him. Snyggt. Hjälp mig! Jag kommer ner. Ja, jag ger sjukvård till mig själv. Den är good. Hjälp! Rallyn är contested. Hjälp! Hjälp mig! Protect the rally at all cost. Ah, buff. Just keep defending the rally. Jag tror jag dödat två. You need to buy us time to set up in a church. Fan, där dör den. If you die, respawn and rally up at church. Chance to me up. Fuck. Fick dem 20 minuter till. Oh, fan, jag vill inte spela den jävla skitbanan i 20 minuter fucking till. Det är jobbigt. Det är jobbigt. Som är kvar på objektet, nice. Ja, väst. Enemy are inside the church. Oh, Jesus. Oh, nej. Våran radioman är borta. Zeros? Yes. Har du lust? Jag är omring. Hold on. Ja, då får du gevär 43 va? Den är stabil som fan den. Åh. Är det någon som snodde just dunkar? Någon som har tagit funkar? Ja, jag kickar honom. Okej. Så. Ah, vad fan. Tog dem. Åh! Han tog kyrkan. Vad det är, de tog våran bomb och var vid hospital. Fuck. Fuck, vart jag en chans att få hit, ser oss. Vad är det? Jag dör typ 6 amerikaner när jag drar mig tillbaks nu. Ja, de är fucking everywhere mellan church och hospital. Ja. Jag spanar på MSP'n. Ja, jag gör det jag med. 15. Det gick gevär 41 man får till den. Oh, det är så pass. Det är 43 som är bra. Yeah. Men 41 är väl också semi? Ja, jo, absolut, men den är inte lika cool. Den är inte slick. I hate it. Det är 43.
Ladda Robin! Ladda Robin! För helvete! Oh, hallå. Kan min karaktär ta på sig springskorna eller vad håller han på med? Nej men vad fan också jävla Petrus! Och? Ann-Kristin, fan vet jag! Okej. Okay. Åh! Everyone just try and bunker down at hospital. Du... Det låter som vi har en stridsvagn här framför oss. We need to defend it in for 15 minutes. The fucking shit man. Appe, kom hit så sätter vi ner en rally här för fan. Ja, jag är på väg. Oh my god, okej, okay, gå inte där. Gå inte på från norr, för det kommer folk här. Här då. Asså, alltså, snubben kan skjuta mig medan han lägger mig nu. Lägger sig ner, vad fan. Asså. Alltså. Det var bra. Asså. Alltså. Det är så rött. Men gå och lägg dig en stund. Det är så sliten lite. Ja, men gå och vila en stund. Nu är det någon som tar MSP'n också som man inte kan spana. Great. Kom och rädda mig för fan. Och där är Vappe. Länge sedan jag såg en kompis. Jag har varit på konfinderlin i 500 år sedan. Så. Grims pionerkör om det är som minkkärskits kör. Sådär ja. Två slag. Bakom fienden och... Nej, jag bara... Ja. Han längre fram. Jag dödade två amerikaner mannen. Samtidigt nästan. Ja, där. Ja, vadå? Har du problem att jag springer bakom din? Jag härjar om dig. Nej, jag gör ju samma grej. It's great. Okej, enemies near. Nej! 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 Gud för fan! Oh jävlar. Peter heter Jönssonligan. Det gör de inte. Jättekonstiga svordomar jag tar till nu. What? Alltså Vappe, du kan ju bli död av honom. Ja, men tydligen inte. Han är till höger om dig. Ja. Det var en bar till min vänster. Tycker att det är jobbigt att dö. Tikka masala. Tikki masala? Tikka masala. Hur mår det? Ja. Sjukt, eller hur? Dechse, Bolshim-jäger-regiment has neutralized Kevin-Kenter. Du är död, ditt jävla... Oj, oj, oj. Båda objektivs är neutralized. This is exciting. En är neutralized för oss och en är neutralized för dem. Men råtta! Fan i fan! Alltså hur dör han inte? Hallå? Hur fan kan jag missa? Så det här är en... I'm gonna throw a frag on this. Jag hittade en amerikansk rally. Han är en jävla råtta. Get him dude, get him! Fucking kill them chick! What? That's someone like 100 meters away, man. Yeah. Oh, okay. Yeah, I got him. Fucking send it, dude. Yeah, rally. Uppe. Yeah. Fucking rats everywhere. Sätter den här uppe. Yeah, there we go. Got him.
Gotta make sure, gotta make sure. Woo! How are the objectives looking? Jag håller på att attackera hospitalet. Ja, jag springer igen. Huvuddörren på hospitalet. Åh jävlar. Nu är det så jävla hårigt där. Oh, nice! Good job. Yeah. Jag rör mig mot church. Jag har hyper upp chick. Nu så inåt helvete nu. Med FG42, han öser som fan. Send it once again, my friend. Send it. Come at me. There we go. There we go. Pour it on him. Let him have it. Får jag en bevegång? Defend. Perfect. Fick tillbaka den där jävla. Bra. Yeah, send it, yeah. Send it for helvete. The force bringer in, you know. Oh, bakom oss! Fick han? Nej. Jag är vid church. Nej, jag har slut på ammo! Hjälp mig! Han är bakom, här höger sida! Ah! Ja, de. Den här jävla råttan. Piss. Oh my god. What? Måste dyka bak den. Men hur är du inte död? He's on the other side of the... Det måste vara något jävla desync mellan. Sådär. Gotcha buddy. There we go. Ah, bakom oss, bakom oss! How are the objective looking? Min tur. Åh, oh, yeah, man! Precis som jag sa. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit! En till! Vart? Fram eller bak, andra fram sida. Eller bak? Mot kyrkan. Kyrka. Åh, oh, jag måste ladda. Han springer in, kommer bakom oss. Det är han som skjuter. Ja. Jag kollar bakom, ja. Ja. Åh, oh, jag kommer in, jag kommer in, jag kommer in, jag kommer in! Ja, jag blev skjuten. Damn. What? Det är från kyrkan. Jag är död. Taget. Mamma mia! Running hot! Hör du den lav? Du har fiender där Sherman precis detonerade.
alltså. Vi har spelat den här banan 1 timme och 20 minuter. Ja. I'm dead. Råtta. Det kommer in folk. Hospital. Syd. Syd? Ja. Ni båda är hospital, va? Ja. I'm gonna live forever. Åh, din jävla råtta! Picking up, bud. Oh! Aren't you an angel, my guy? Watch it, sniper! You're very welcome. Upper floor somewhere. Oh, kyrkan där fram, nu jävlar. Left, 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 left! Ah, oh, damn it. Oh. Thanks, mate. Hur kan det vara så svårt att vara duktig på det här spelet? Desync. Enemy tank is of current and charge. Det är väldigt ofta när man ser någon, man skjuter dem i bröstkorgen och ingenting händer. Sen skjuter man dem till bröstkorgen, ingenting händer, och sen skjuter de tillbaka om och dör. Det händer jätteofta i det spelet. Det är kanske därför det här är så inte populärt jämfört med squad. Maybe. Squad händer inte sånt. Nej, i skåd så blir man dödad utav spöken, precis som i Tarkov. Ja, det är ju för att han har optics istället. Ja. Just in low, or we're gonna die. I'm terrified. Minut är kvar. I'm terrified. I'm dying here. Kommer bakom dig, ser oss? Ja. Yep. Jag tror jag fick han precis. Han i fönstret. Nu dog han definitivt, jag hörde ett slafs till och med. Okej. I'm gonna go check. Jag har slut på ammo. I got my bayonet. Oh, skjut han tillbaka till mig. Oh, skjut på vänster sidan av husen.
Ja, mest vänstra huset högst upp är folk i också. Massor med folk där uppe i sin östra delen av det där huset, Grimson. Okej. Okay. Jag stötte på åtminstone två soldater där uppe. Ja, jag sköt just den som kom springandes bakom dig, Grims. Nice. Vem? Där då är han. I'm terrified. Ja, då är det fler folk. Para-pa-pa-pa, I'm dying. Ja, jag hittade deras camp. Ja, jag är med dig. Det är lugnt. Vad gör man med den här då? Ta en spad, helvete. Spad, jävla. Har jag en spade? Jag har klappen i spaten! Nej, det går inte. Lägg den Gibraltar-laddun på. Jo, och gör Gibraltar-laddun! Så, nu sprängs det! Spräng! Åh! 3 kilo av TNT där! Spräng! Fuck! Get out of there, gonna blow! Slask. Nice. Vi har folk på gatan. Ja. Det där låter som en... Där! Höger! Ja. Uff. Laddat. Kom in i huset, ja. Springer bakåt. Ja. Jag fick en. Nice. Laddar. Fick 2. Nice. Jag slänger spräng på dem över taket. Ja. Jag håller. Oh! Ja, det var du. Okej. Okay. Jag var så pressad av jävla skott. Ja. Yeah. Okej, okay. Jag tar mig upp till nu. Fortsätter springa ner. Baksidan. Oh fuck, there's a fucking Sherman coming! James, jag har en grej. Ja. Jag har ju en sån här Hawker and Mine eller whatever. Jop. I need someone to repair the car. Ja, den är den. Han satt en salva i mig. Spring där, Robin. Helvete. Nej! Nej, jag är så död! Öj, jag dödade en. Åh, jag var ju bara... Jag hade ju redo att ladda ungen, för fan. Ja, det var 3 stycken. Ja, jag dödade en. Jag sköt 2 utav dem. Och ingen utav dem dör. Fuck sake, this goddamn desync bullshit. 13 sekunder. Jag tror vi har vunnit. Nice. Men alla objectives är neutralized, så jag vet inte om det är någon sån här overtime. Låt oss se. Nej. Ooh. Nice! Yeah, bitches. 19-21, wow! 24 kills, 19 deaths, 26 wounds. Can I get... 25 kids, 23 wounds, och 22... Man kan ju säga att vi gjorde grejer i våran skåd. Yeah.